endast en parentes i historien. Det är många som vandrat på jorden före dig. Och trots att allt förändras över tid finns några konstanter. Vi lever av jorden och just på den här platsen har människor bott, levt och försörjt sig i över 1000 år. Vi är lyckligt lottade i Sverige. Vi har världens bästa jordbruksmark i Skåne. Det här kommer att handla om de långa perspektiven, hästar och en osäker framtid. Ja, idag ska vi bygga oss en domkyrka. Men ska vi lägga den i Lund eller i Dalby? Dalby eller Lund? Ja, vi lägger den i Lund. Nu tar vi Lunds grava. Ja, det där var ju som ni hörde, danska. Och exakt så skulle det kunna ha låtit för en sådär 900 år sedan när man beslutade sig för att bygga domkyrkan i Lund och inte här i Dalby där vi är nu. Men Dalby kommer att leva länge trots avsaknaden av en domkyrka. Det blir ett kloster istället och en så kallad kungsgård. En gård vars syfte var att försörja kungen med diverse förnödenheter, spannmål, skog och djur, hästar. Och det är till stor del det som fått platsen att leva i över 1000 år. Och inte vilken kungamakt som helst. Det är ju lätt att glömma bort det där. Speciellt om man är från en annan landsände som jag som är från Östergötland. Skåne var ju faktiskt danskt ända fram till 1658. Mitt namn är Anders Glassel. Jag är kulturarvsspecialist och arbetar på Statens fastighetsverk. Under medeltiden, vi får backa 1000 år tillbaka, då var det så att kungen såg de strategiska platserna där det fanns bra jordar, bra kommunikationer, nära till havet, sjöarna. Och kungen försörjdes på de här kungsgårdarna. Historiskt har 250 jordbruksegendomar betecknats som kungsgårdar. Idag förvaltar Statens fastighetsverk 29 stycken. Kungsgårdarna har ett stort kulturhistoriskt värde. Det gäller byggnader, det gäller mark. Kungsgårdarna berättar också hur Sverige har förändrats under 1000 år. Det är mycket som förändras, men några saker är faktiskt de samma. Men vi återkommer till det. Thank you.
Varning, obehöriga äga i tillträde, klockorna fjärrstyres. Vad är klockan nu? Bara så att det inte börjar ringa när vi är här. Ska jag ta och komma? För att få en vy över landskapet ska vi högt upp i kyrktornet, som faktiskt är en del av den gamla medeltida klosterkyrkan. Kungar, biskopar, munkar, makten, både dansk och svensk, allt har varit koncentrerat på den här platsen i flera hundra år. Men det finns också några andra huvudpersoner som verkat här ända sedan medeltiden. Och de finns faktiskt fortfarande kvar. Stallet som är från 1200-talet finns hästar än idag som står i spilterna. Det har alltså funnits hästar från medeltiden till idag i Dalby. Och det är i det här stallet de stått. Titta här nu på golvet här. Med de här typ kullerstenarna tänker man. Och är inte det här fruktansvärt opraktiskt för ett stall? Det är det säkert, men det här är ju någon form av närheten av original. Så det här får man ju inte ta bort. Utan det ska ju vara så här, för det alltid har varit så. Och här är också en sån här detalj. Hur många stall har kanske dryga meter djupa stenväggar? Det är väldigt få som har. Och så man tittar på taket här. Det må se lite fläckigt ut, men det är ju också det som är meningen. Man får absolut inte röra det här på det sättet. Och det här är ju otroligt också om man tänker sig perspektiven här. Att du har en modern verksamhet i en lokal byggnad som är så fruktansvärt gammal. Uråldrig. Hästen var länge historiens Ferrari, dyr och värdefull. Här på Dalby kungsgård hade makten helt enkelt sitt eget stall av lyxbilar. Till kungsgården räknas inte bara själva byggnaderna utan även åkermark, hägn och ängar som också de betats i tusen år av hästar. Det här är Dalby hage. Idag föder man inte längre upp hästar till hovet, men traditionen av hästhållning fortsätter och detsamma gäller jordbruket. De kungsgårdar som Statens fastighetsverk förvaltar, de har ett extremt stort kulturhistoriskt värde. Marken är också värdefull ur jordbrukssynpunkt. Vi är lyckligt lottade i Sverige. Vi har världens bästa jordbruksmark i Skåne.
I den här vackra historien och platsen så landar vi idag i en ganska otrygg tillvaro. I en osäker tid där det som vi tar för givet helt plötsligt kan försvinna. Pandemi, krig och klimatförändringar och människors rädsla gör vårt starka beroende av den internationella handeln smärtsamt tydlig. Och vad har vi då att falla tillbaka på om försörjningskedjorna bryts och helt går av? Ja, ni kanske anar det själva. Enligt FN så måste jordbruksproduktionen öka med 70% till 2050. Och då förstår man att våra kungsgårdar är viktiga att behålla. Vi har ett bra klimat i Sverige. Vi har inga extremväder när det gäller torka och skyfall. Och då har vi ett ansvar för framtida generationer att värna de här markerna och bruka dem och utveckla jordbruksdriften. Och som alla vet så pratar vi om ett hållbart samhälle. Det innebär att vi behöver också närproducerad mat. Och det mest oväntade kan hända, en pandemi. Det kan bli en avstängning, att vi inte får in mat. Och då är det väldigt viktigt för Sverige att behålla en egen matproduktion, att vara självförsörjande. Hade jag berättat det här för de som bodde här förr, att jordbruket om bara några årtionden skulle bli något som merparten av oss idag inte har en aning om hur det fungerar, då hade de aldrig trott på mig. Jag älskar verkligen att få visa er hemliga platser och ställen som allmänheten normalt inte har tillgång till. Och det som är så fascinerande på något sätt, det är att om man bara skrapar på ytan till det som verkar vara ett helt ordinärt lantbruk och så lite hästar och ett stall, så kan man få fram en tusenårig historia som dessutom blickar in i framtiden. Det, mina vänner, det är magiskt.